Det som vi ser det är ju att vädret påverkar väldigt mycket hur man väljer att åka iväg. Och man skjuter nog i stora drag hela midsommarfirandet till lite senare idag, som det ser ut. Det vi har haft är att det har varit en del vattenplaningar nu på morgonen, men det är i huvudsak singelolyckor som har slutat relativt väl då. Nu säger du några singelolyckor där i biltrafiken, men hur ser tågtrafiken ut nu under morgonen? Flyter det på? Ja, den har gått på klockan rakt över faktiskt. Och nej, det ser väldigt positivt ut så här långt. Så att det vi har varit lite oroliga för, det är den här kraftiga vindarna som har varit framförallt längs Sörmlands- och Upplandskusten, som har tagit med och ryckt upp en hel del träd som har lagt sig över vägar, små och medelstora vägar i just Sörmland och Uppland. Är det många som är ute på vägarna? Som sagt, är det några särskilda vägar du tycker att man ska undvika? Jag tycker inte man kan säga det, utan det handlar snarare om att man mer beror på hur du beter dig på vägarna och att du kör lugnt och försiktigt och håller avstånden och visar hänsyn till de som finns runt omkring. Därför att det är snarare det som kommer att vara mer avgörande.